De har sönder stället. Håll ihop allesammans. Det ser kul ut. Alltså, vänta på mig. Fick jag. En, två, tre, fyra. Hallå, var är padda? Förlåt att jag är sen. Det tog ett tag att få ner allting. Vad har jag missat? Fick dig. Jag tänkte säga välkommen hem, men det heter Paddeborg längre. Det är Vässelborg. Ta en sista titt innan vi slänger ut dig och dina vänner för gatan. Åh, grymma öde. Jag kommer att sakna det förstås. Men som tur är så vet jag hur man lever ett hårt liv nu. Jag kan leva ett enkelt liv i strandkanten med bara mina vänner. Jag livar ju faktiskt upp stämningen för dem. Det enda jag vill, att ni tar hand om det här stället åt mig och tar vara på all vardagslyx som Padde, jag menar Vässelborg, har att erbjuda. Som den är, min lilla favoritfotölj. Ångdriven, sista skriket. Banne mig, han ger dem en guidad tur. Den är så bekväm att man måste pröva. Och snälla, bara en gång till. Nej, mitt hem, min vardagslyx. Men det finns mer. Massage, fotpall och givetvis den extra speciella knappen. Bra jobbat, Padda. Det där skötte du riktigt fint. Vi befriar dig på ett villkor. Ni ska lämna Paddeborg på en gång. Vad som helst, släpp ut därifrån bara. Ni hade rätt, mina vänner. Fast ni håller säkert med om att det inte är så dumt att ha en ångdriven fåtölj ibland, eller hur? Okej, jag håller med. Det finns verkligen stunder då vi behöver vardagslyx. Vem